Tjena och välkomna till en väldigt annorlunda video. Just nu är jag på resande fot med min kompis Simon. Jag har ändå lite att berätta om vår resa hit. Vi är i Perth nu, västra Australien. Ja, alltså vi stötte väl inte på så mycket problem, men samtidigt så gjorde vi det, för det hade kunnat gå bättre än vad det gjorde. Så jag tänkte bara så här, uppdatera lite grann, och sen så tänker jag att i framtiden kanske göra några fler videos härifrån. Det är upp till Kim som kommer klippa dem här i Sverige. Jag kommer ladda upp dem i molnet och sen får han liksom sköta klippningen, för jag har ingen dator med mig. Så jag tänkte bara gå igenom från att vi lämnade Sverige tills att vi kom hit igår kväll. Allt började att vi åkte bil till Köpenhamn, till Kastrup, flygplatsen, och skulle ta ett flyg därifrån till Doha. Vi kom på planet och vi lyckades checka in. Det som var lite roligt, vi började med att ha lite flyt, för vi hade egentligen för mycket packning. Vi reser bara med handbagage och det får väga 7 kilo. Simons väska vägde typ 9,5 kilo. Och min väska vägde väl 8 någonting. Men det var en snäll tjej där som checkade in oss och sa att prova så här, säger någonting där, ta ut datorn eller vad som helst så löser det sig nog. Men som vanligt så är det inga problem. När man väl har liksom tagit sig förbi den här incheckningen så är det aldrig någon som liksom tänker på att man har en fullproppad väska på ryggen. Så där hade vi lite flyt. Sen var det väl inga problem. 6 timmars flygning ner till Doha. Jag sov lite grann på planet, annars var det mest att kolla på film och lyssna på musik. Den flygningen gick ganska bra. Det var väl sista timmarna som jag tyckte var lite sådär halvsega. Det som var värst var ju att veta att man liksom vet att när man landar så har man 11 timmars flygning till Australien då. Vi tänkte så här att när vi landade i Doha, då skulle vi ha ungefär 1,5 timme att liksom chilla på och sträcka på benen. Och sträcka på benen, det fick vi göra. Men det var inte mycket mer än så. För planet var lite försenat. Och sen tog det ungefär 30 minuter innan vi fick komma av planet när det väl hade landat. För vi skulle få åka en transferbuss till flygplatsen. Sen tog bussen 10 minuter. Så när vi satte vår fot på flygplatsen så hade vi ungefär 10 minuter, en kvart på oss. Nej. Typ 7 minuter från att vi kom in på flygplatsen. Ja, ungefär 7 minuter hade vi på oss från att vi kom in på flygplatsen till att vi skulle vara på planet. Och på de här 7 minuterna skulle vi då hinna med 2 säkerhetskontroller och ta oss ungefär en halv kilometer på flygplatsen då. Så vi började springa. Och vi sprang och blev trötta, och jag har fortfarande väldigt ont i min fot så jag stukade för ett tag sedan. Så den fick känna på löpning för första gången på en vecka. Den tyckte inte om det. Vingarna sa att jag hade inte sprungit så här mycket på flera år. Ja, fan, sjukt länge. Så han tyckte också det var lite jobbigt. Men precis när vi började bli trötta där så såg vi att det stod några och vinkade på oss. De bara, ska ni till Perth? Vi bara, okej, ni är de 2 sista. Och då var vi kanske så 2 minuter sena från att planen skulle gå. Säkerhetskontrollen flög lite så här halvdagen. De bara, nej, ni behöver inte packa upp någonting. Bara kör igenom här på planet. Kolla, har ni pass? Har ni visum? Ja, vi har allt. Okej, hoppa på här. Och när vi kom in på planet då så så är det ju fullt liksom. Vi är verkligen de 2 sista in på planet. Helt svettiga för vi har sprungit. Och det blev inte riktigt som vi tänkte oss. Vi hade ju tänkt att kunna kanske gå på toa och chilla lite på flygplatsen. Lingan, alltså Simon, hade ju inte liksom, han hade inte gått på toa sen vi var i Köpenhamn. Så jag förstår inte hur han klarade sig. Jag hade gått på planet innan. Men ja, det blev lite mer spännande än vad vi hade tänkt. Men vi var jätteglada att vi kom på planet. Den här resan som skulle vara så lång då, som tog 11 timmar, tyckte jag flöt på bra. I alla fall för mig. Jag sov säkert 6 timmar av de där 11, minst. Och sen så flöt på ganska bra. Det gick nästan bättre än första flygningen, tycker jag. Sen, när vi landade, då var vi nervösa. För man ska fylla i de här blanketterna. Om man har med sig något som man inte får, eller om man
Men vi hade ganska bra koll på vad vi hade med oss. Så vi fyllde i de där blanketterna och vi var helt ärliga. Så var det något vi var osäkra på så tog vi yes som man skulle. Och jag var lite osäker på mina skor som de kan vara lite nojiga över. Men det var inga problem. Lingan, Simon, jag kallar honom för Lingan så vet ni det. Han hade lite för mycket snus med sig. Eller, ja. Du har några gram för mycket snus med dig. Och då blev vi liksom visade till ett annat ställe där man inte fick gå typ. Så då tänkte jag, men nu blir det lite spännande här. Men han bara, jaha, är det här allt du har? Och Lingan bara, ja. Nej, just det, denna också. Då han upp en i bakfickan, lägger upp. Han bara, är detta allt du har? Ja, nu är det allt. Ja. Okej, lägg tillbaka snuset i väskan. Åk igenom den här, vad heter det? Röntgen, alltså x-ray-grejen. Och så tänkte jag, jaha, och nu då? Ja, ni kan ge mig era kort. Och sen är utgången där. Så var vi inne i landet. Vi tänkte, vi har ju kollat mycket på det här, liksom gränsbevakarna och sånt där. Man vet ju hur det kan gå till, men... Alltså det var en liten flygplats. Ja, det var ju lite mindre. Det var alltså, inte så stor flygplats. Och det var inte jättemycket folk heller. Ja, fast det var ju långt. Det var inte mycket folk ändå. Nej, det var inte så mycket folk. Och men... för jag menar, när vi kom igenom första, eller typ, när vi gick åt sidan. Ja. Då var det, alltså, det var ju ändå typ 100 pers framför oss. Ja. När vi blev dragna åt sidan. Och bara vi två. Ja. Vi såg jävligt myskor. Alltså. Men vi klarade oss och vi tänkte liksom bara, jaha, var det här allt? Ja. Så var vi inne i landet. Och då var nästa steg att hitta en buss. Och då kommer vi går in på wifi på flygplatsen. Vi hade inget simkort än, så vi fick liksom utnyttja wifi på flygplatsen. Och vi lyckades hitta en buss där, hoppade på bussen, visade chauffören, hit ska vi. Och han bara, ja, hoppa på. Så vi behövde inte ens betala, för tydligen var den här liksom växelkassan och något system där trasigt. Så vi fick åka en buss gratis i typ 40 minuter, 35 minuter. Så vi har haft väldigt mycket flyt på resan. Alltså, även om det har varit lite sådär att springa och lite stressigt och sådär, så har det ändå varit... Ja, men vi har haft lite flyt. Och sen så skulle vi hitta hotellet då. Och vi hade inget wifi och ingen täckning. Vi hade bara en adress. Vi stod och såg lite bortkomna ut, som jag är ganska duktig på att göra när jag vill ha hjälp men inte riktigt vill fråga om hjälp. Och då kom det någon tjej där och bara, behöver ni hjälp med någonting? Ja, vi letar efter det här hotellet. Så hon bara tog fram sin mobil då med täckning på och surf. Och så sa hon ja. Alltså vi var ganska nära, vi var typ 200 meter ifrån. Alltså knappt, det var typ en sväng och sen... Ja, vi var på fel, ja precis. Så det tog typ... Vi var på baksidan. Ja, vi var på baksidan var vi. Så det tog typ en minut och sen så var vi där. Incheckningen gick fint, sen landade vi på hotellet. Vi sov ganska gott, lite för gott. Jag vaknade hyfsad tid, typ lite såhär 10. Men sen somnade jag om och sen steg vi upp typ såhär 3-tiden. Tyvärr i denna dagen har vi inte utnyttjat så bra, det får man ändå säga. Men vi har i alla fall gjort det viktigaste, vi har fixat simkort. Så att vi kan surfa här och använda våra mobiler som vanligt. Var vi än är i Australien. Och vi har... ja, kollat läget lite på stan, tagit lite bilder och bara liksom, ja, vi har tagit det väldigt lugnt. Kollat in stället liksom. Ja, vi ska sova här i 2 nätter till. Så imorgon är det mer tanken att vi ska styra upp framtiden lite grann. För vi har bara de här nätterna bokade. Och vi sover på ett, på 14 kvadrat. I en queen size säng. Så, ja men vi har det ganska bra faktiskt. Mm. Det var något mer jag tänkte säga. Hon är i receptionen bara, ja men alltså ni har bokat ett rum. Ja. Med en queen-size bed. Ja fan, det är Ja, hon i receptionen var lite, så här, tyckte det var lite skoj att vi skulle bo tillsammans. Men vi var välkomna. Nej, så det var väl typ det. Ett äventyr. Helt enkelt. Vi blev inlåst i brandpappa. Ja just det, vi har faktiskt tänkt att vi skulle ta oss upp på taket idag. Och vi hittade någon nödutgång. Och det stod ingenting om att man inte fick öppna den här dörren. Det stod bara att man inte skulle hålla den öppen. Så vi gick ut där. Vi hittade inte upp på taket, för vi trodde att det var någon lägenhet där uppe. För det var typ så här barn som bodde där och det var liksom inte på hotellet. Så vi vände och så tog vi den här bästa nödutgången igen och ryckte i dörren. Men den var stängd.
Så det gick ju bara öppna inifrån hotellet då. Men då stod det att man liksom fick ta walk of shame hela vägen, 7 trappor ner, 7 våningar ner. Så kom man ut till receptionen. Och där var hon upptagen med några gäster, så vi kunde liksom smyga ut utan att behöva skämmas. Jag tror egentligen inte att man fick vara där, men ja, vi löste det snyggt. Och nu är vi tillbaka, klockan är 7 på kvällen här. Och vi ska verkligen försöka sova lite tidigare idag. Och i alla fall komma upp i tid imorgon så att vi vänder. För vi var ganska jetlaggade idag när vi vaknade. Helt liksom bara så här. Men vi får se när vi hörs nästa gång. Jag ska uppdatera om det händer något mer intressant, något mer spännande. Jag ska också förklara lite om framtiden. Det är många som undrar om min hojåkning och allt det här. Så jag ska försöka ta det i någon video när jag får tillfälle. Är det något särskilt ni vill se här från Australien? Vi kommer även åka ut på östkusten. Så tycker jag att ni ska kommentera det här nere. Glöm inte att prenumerera och tumma upp klippet. Så ses vi snart igen. Ha det gött!